Ja, då var det tisdag tillbaka i garaget. Regbesiktaren som skulle besikta min bil i Falun i februari ringde. De har kommit fram till att de kan inte besikta min bil för att jag har satt på original Gremlinbromsar på en Gremlin. Det var för mycket alltså. Men ja, jag blev alltså tvungen att betala först 6 500 för att få bilen kontrollerad av Testa eller SFRO med bullerprov och ja, byggbesiktning, slutbesiktning, bullerprov, körprov, bromsprov, ja, allt sånt där. Jag pratade med en som håller till i närheten där jag bor istället för att åka till Västerås eller Ludvika. Han kan inte besikta bilen förrän det blir torrt på vägarna ute. Det betyder alltså att någon gång i april, maj möjligtvis. Ja, så det tog det lilla äventyret slut då. Jag har bokat besiktningstiden, jag har bokat vagnen. Jag har inte sett att pengarna för vagnen har kommit tillbaka än, men det kommer väl. Nåja, det är väl bara att bita i det sura äpplet och försöka spara ihop 6 500 och sen ska jag, måste jag då få ihop även 2 200 till regbesiktningen. För efter SFRO-testa-besiktningen så är inte bilen besiktad. Den är bara fått papper för att den går att besikta. Så då måste jag åka till Opus eller Dekra eller någon sån här och göra en regbesiktning och efter det en kontrollbesiktning. Så att vi hamnar alltså på 6 500, 7 500, 8 500, ja, 9 000 ungefär. Totalt, där kring. Plus då transporter och grejer. Så att, jag är inte på så skitbra humör idag, men jag är ju som sagt i garaget och jag kommer att fortsätta jobba på med bilen. Ge upp fanns inte i min ordbok, så att jag kör väl på. Då håller jag på att spöka med de här plastdörrarna. Jag tog ner ytterskinnet. Jag har för tillfället fäst fönsterbågen med popnit. Jag sitter på rätt ställe. Sen har jag bara satt klämmer på den här för att hålla den på plats. Jag skär ur lite här. Jag skär ur lite här bak. Men det ska vara så här att den här ska ligga emot här. Det blir en jäkla glipa här. Men tanken är ju att använda den här aluminiumkanten jag har plockat in i plåtdörrarna. Och den är popnitad i dörren och skruvad i rutan. Så att jag tror att den här kommer att täcka hela det där glappet. Så slipper jag hålla på och plasta ihop det där. Så, jag ska flytta den där dörren. Ta flappdisken och försöka kapa ur det här lite grann då. Snygga till den här kanten. Och få den att ligga dikt. Nu ska ju klämmas här också. Ja, jag kör väl på. Jag har ju inget annat för mig. Baskade besiktningsgubbar. Ja, jag kör på. Här vilar inga halta möss. Jag kör på bara. Ja, vad ska jag göra? Det är bara att fortsätta. Ja, då har vi lagt upp den på lite bättre att jobba med. Men det ser ut som att det blir lite jobb med det här. Jag vet inte om det är dörrskinnet som är för kort skuret eller om de här är för långa. Och jag tog upp hålet för dörrhandtaget. Hur ska jag få dit något dörrhandtag där när den där rutramen kommer ner där? Det vet jag inte, men här uppe ligger han som han ska. Fick ta ur en liten bit där, ska snygga till det där hörnet sen. Det ser ju halvvettigt ut. Där ska han. Här ligger han dikt. Jag får prova om det kanske måste tas ut. Men den ligger med lite spalt här. Och hålet där är stort. Men det sa jag förut, det ska vi försöka fixa.
Problemet är bara att om jag sätter den där plåten där så måste jag ju fästa den här på något vis, för annars kommer ju den att bli fruktansvärt sladdrig. Ja, jag ska se vad jag kan göra. De här skruvarna är ju en liten aning längre än vad de behöver vara. Så att, och jag har satt en liten, jag springer efter dörren. Jag har satt en liten bricka här. Men om jag klipper till en aluminiumplåt här, bockar den och upp hit till de här hålen, då kommer ju fönstret att hålla. Det här rör sig också lite grann fast det är en plåter. Men då kommer jag, om jag bockar upp en plåt hit som går in under här och sitter här under, så kommer ju det att stabilisera både dörren och fönstret. Vi får se vad jag gör. Jag har inte gjort någonting här än. Oj, nu klarnar det till. Jag har inte gjort någonting här. Där sitter den bara popnitad. Men för att få stadga på det här har jag gjort en liten plåt här som är bockad neråt, som jag då kan antingen skruva eller bara popnita in här. Lägga lim emellan, popnita. Men det kan jag inte göra förrän jag är klar att sätta dörren på bilen. Så jag vet att jag får rätt vinkel på rutramen. Det blir ju riktigt katasch om rutramen sitter för långt ut eller för långt in. Här för långt in kan han inte komma i och med att den här kanten här nere tar ju emot där inne. Jag kan ju få spänningar om jag sätter den för långt in. Och då är det väl risk att jag knäcker dörren. Det går långsamt fram, men det går ändå fram det här. Och jag har ju hållit på en del med plast, men aldrig någonting sånt här. Jag har plastat lite egna grejer. Den här kofångaren har jag plastat själv. Och den här huven har jag plastat själv. Jag hade format i det. De är tyvärr borta. Så jag kan inte göra något fler. Men den här plastade jag för cirka 35 år sedan. Nej, 30 år sedan. Och skåpet är ju inköpt. Men det är fastplastat utan kanter och grejer. Så att det ska hålla tusan på sig. Sen sitter det ju även då med nitar underifrån. Tyvärr så var nitarna för långa. Så man tittar där inne så sticker nitarna upp. Jag ska borra ur dem och sätta i kortare nitar sen. Ja, och fortsättningen då. Nu håller jag ju bara på med en dörr här ett tag. För att se hur jag ska bete mig. Men jag funderar på att göra som här. Fast från andra sidan. Underifrån och lägga en plåt här. Det här syns ju inte när bilen. Här sitter popnitarna nu. Om jag sätter en plåt där och sätter lite mer popnitar. Fyra popnitar här. Så kommer den att bli stabil. Jag limmar givetvis med gorillalimmet. Sen ska jag väl ge mig på det här. Försöka få in. Den här sitter lite lågt nu. Cirka 5 mm. Jag är inne på det här. Om jag ska, den här sitter inte som man ska. Men om jag ska klippa av den här. Och göra en plåt. Punkta dit en plåt här som jag bockar ner här. Så borrar jag rätt igenom alltihopa. Och sätter popnita där. Jag vill ju, som jag sa igår, att jag vill ju kunna borra ur nitarna för att kunna lyfta ut rutramen om det krisar. Om jag på något vis måste förändra det där. Nåja, jag fortsätter väl ett tag till. Klockan är, hon börjar bli kvällen, men alltså framstegen är ju minimala, men samtidigt så är det rätt mycket jobb och jag vill inte att det blir fel. Så att jag blir tvungen att börja plasta igen en massa grejer. Här nere i hörnet tog jag lite långt. Den här är inte riktigt i rätt höjden, men här lär jag ju plasta igen sen. Men som sagt, jag har ju gjort en del plastarbeten förr, så jag ser inget problem med det. Nåja, det är väl vad vi kommer med idag. Här nere, helt apropå, här borde det ha suttit en kant hela vägen. Så att det får jag titta på om jag kan göra någonting.
Man kan göra en liten vikant här, men det ligger nästan, ja precis. För att jag lär ju kunna fästa dörrskinnet mot den här. Då borde det vara en kant här. Jag ska titta på det. För att jag kan inte sätta dit den och plasta uppifrån. Och lägga ut mot dörrskinnet. För då kommer jag ju inte in igen sen. Ja, det hittar vi en lösning på imorgon. Vad kan gå fel? Allt. Okej, det var det.